De fyra högerpartierna ser ut att ha fått knappt 50 av rösterna i valet och i riksdagen har de fått en eller två mandats övervikt. Det är en tunn majoritet, men det är en majoritet. Så imorgon kommer jag därför att begära mitt entledigande som statsminister och ansvaret för den fortsatta processen kommer nu gå över till talmannen och riksdagen. Och tills en ny regering har tillträtt så kommer jag leda en övergångsregering i enlighet med grundlagens bestämmelser. Jag kommer också agera för ett ordnat regeringsskifte. För mig är det en fråga om respekt för svenska folket och för svensk demokrati. Det är också viktigt att Sverige kan få en ny regering på plats så snabbt som möjligt, med tanke på kriget i vårt närområde den ekonomiska krisen och det allvarliga läget. Vi står dessutom inför en krigsvinter, ett svenskt ordförandeskap i EU och en NATO-ansökan som behöver tas i mål. När en ny regering har kommit på plats ja, då kommer jag leda socialdemokratin i opposition. Vi har då tydliga, tre tydliga uppgifter framför oss. För det första så kommer Socialdemokraterna att presentera tydliga politiska alternativ. Vår utgångspunkt kommer vara de politiska prioriteringar som vi har gått till val på, men kommer också att återkomma med nya förslag. För andra så kommer vi sakligt och noggrant att granska en högerregeringsförmåga att lösa de problem som Sverige står inför. Vi kommer också vara vaksamma och tydligt markera mot alla försök att underblåsa eller urskulda hat, hot, våld eller rasism. Och för det tredje så kommer vi alltid vara redo att leda en regering. Sverige kommer nu få en regering som är ett eller två mandat bort från regeringskris. Och jag vill därför understryka att det som jag så, sa före valet naturligtvis också gäller efter valet. Svensk politik behöver fler öppningar och färre låsningar. Om det visar sig att Ulf Kristerssons tilltänkta underlag inte håller ihop ja då står naturligtvis min dörr öppen.